Newton 42, skrivi grundpotensform 17 miljoner. Så 17 miljoner. Miljoner är 10 upphöjt till 6. Men vi måste ha där också, så har vi 1,7 multiplicerat med 10 upphöjt till 1. Multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Så har vi 1,7 multiplicerat med 10 upphöjt till 7. Ska vi titta på B. 132 miljarder. Miljarder. Samma sak som 132 multiplicerat med 10 upphöjt till 9, det är en miljard. Men vi måste se till att vi lägger dem där, emellan där, kommatecken. Så 1,32 multiplicerat med 10 upphöjt till 2, det är 100. 1, 2. Multiplicerat med 10 upphöjt till 9. Så har vi 1,32 multiplicerat med 10 upphöjt till 11. C. 3. Tusendelar. Så har vi 3 tusendelar. Så har vi 3 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 3. Därför den här är tusendelar. Ser ni inte det så ni kan väl göra 0,003 den här. Och den här. Oj, vad har hänt? Om vi flyttar dit så har vi 3. Multiplicera med 1, 2, 3 till vänster, så upphöjt till negativ 3. Det finns olika sätt att göra. D. Konstigt den där. Hoppas att ni blev inte störda. Tusendelar igen. Så har vi samma sak som om vi flyttar kommatecken, så 0,092. Här är det. 1, 2. Så har vi. Om vi flyttar mellan där så har vi 9,2 multiplicerat med till vänster 1, 2, 10 upphöjt till negativ 2. Vill ni göra på det här sättet som vi gjorde här så har vi 92 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 3. Men den här är 9,2. Om vi flyttar där då så har vi multiplicerat med 10 upphöjt till 1 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 3. Så har vi 9,2 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 2. Därför att 1 minus 3 är negativ 2.